Du bara, oj jag hade sönder. Oj oj oj. Samma. Då kan vi inte titta vidare. Jag tror att jag inte vann. Alltså 0604. Man blir såhär, vågar man titta på 4, 5, 6, 7. Det är för att vi är med. Det är för att vi är med. Det är för att vi är med.